We need to find a common home for you and me and maybe someone more. Give me affection, please. I feel the need to speak my mind, and baby you're one of a kind. Nu står vi här i ett soligt Göteborg och vi ska hem till en tjej som är trebarnsmamma. Hon jobbar med sina sociala medier och har en podcast tillsammans med Sanna Jörnvik. Häng med så går vi in till Ida Pilums. Jag ska bara göra mig lite extra fin här. Äntligen något på läpparna hörni. Nu tar vi pick och packet. Oj. Här kommer jag och river upp farten. Jag tar den så här hörni. Hallå, jag tänkte flytta in här. Jajamän. Gud vad roligt att vara här. Ja, men det är så roligt att du vill komma. Är det här ett nybyggt hus eller är det? Ja. Vi flyttade in typ 2,5 år sedan skulle jag säga. Och då men tiden går så fort. var det nybyggt. Då var det nybyggt så det var, man säger att det är ett nyckelfärdigt hus. Så då kommer ju liksom, den här nederdelen är ju satt och sen så är det en oinredd vind och så har vi liksom kanske liksom valt rum själva där uppe då. Det är känns inte så som kul, att men alltså det är lättare att bo i hus här också än vad det är i Stockholm till exempel. Alltså för att det inte kanske kostar lika hutlösa summor. det är så gulligt att jag tog in er i hallen. Ja verkligen. Vid tvättstugan här. Alltså här är en tvättstuga. Ja, det här rummet gillar du. Men det jag tänkte säga var att varför jag sa att du skulle gå in från andra hållet var för att egentligen i originalritningen så ska huset vara spegelvänt. Men så den där ligger på den sidan. Exakt. Alltså, solen går ju upp där och ner här så vi vill ju ha vistelseytan med altanen och så åt det hållet. Så då vänder vi på huset. Men då blir det ju att folk går in där oftast och då... Ja, då kommer man in där du ändå tog in oss. Ja, exakt. Ja. Vad har vi här? Här har vi toalett. Ja. Vill Är du det här, börja där? Är det här liksom main-toaletten? Nej. Det här du... Nej, gud gumman, den är där uppe. Vad vill du ha, kaffe eller vill Alltså du ha... jättegärna kaffe. Är jag sugen på. Det är så kul, jag vet ju att du kollar i Kylen kylarna. har du fixat. Ja, men på ett sätt. Och jag vill bara säga det att det ser inte ut så i vanliga fall. Men så här vill jag att det skulle se ut. Är det här Hello Fresh eller? Hello Så det har Fresh. ni och lagar mycket mat. Det är ju inte jag som lagar. Du lagar inte? Nej. Men du är gift. Det är helt sjukt. Ja. Jag har inte tänkt på att Ja. ni... När gifte ni er? Vi gifte oss för 3 år sedan. Du är så ung, det är därför. Vi har haft så bråttom i livet på något Så sätt. du är gift, för du blir 28 i år eller? Ja, Visst. för 97. Då blir För jag jag 28. räknade när vi åkte hit, jag var så, blir du 28 i år då? Så gifte du dig när du var 25? Ja. Okej, men vad har du alltid i kylen då förutom... Jag har alltid den här. Grekisk yoghurt. Är det just den där? Eller Just är den. Det ska vara den där under? Ja, det ska det vara. Krämiga. Men den fanns tydligen inte i butik. Och sen är det lite havremjölk, lite cola. Ja, lite cola. Jag älskar ju öl. Ja, du Alltså det bästa jag vet, ljuslager. Och lite bubbelvatten. Ja, precis. Jag är besatt av bubbelvatten. Ja, du är det. Jag dricker en om dagen. Va? Oj, vilken favoritsmak har du då? Ja, men det är nog den här hallon-äpple tror jag. Men jag har ju ändtarmsbesvär. Ändtarmsbesvär? Det är ju... Ja. Och vad har det med bubbelvatten? Du måste dricka mycket vatten. Va? Ja, jag är livrädd för att få bli hård i magen. Vad har man när man har ändtarmsbesvär? Ja, men du har hemorrojder. Det är eller så det. har man, jag vet exakt inte, jag kanske har analfissur eller hemorrojder, men något utav det. Okej, och då måste man dricka mycket vatten? Ja, mycket vatten. Och äta plommon? Ja, Min mamma det är hon det. är alltid, hon äter så mycket plommon vet du. Men, för det har jag hört är en bra grej när man har problem med magen så att säga. Ja men gud, nej men alltså det, framförallt efter förlossningen så har det ju varit alltså, fruktansvärt. Hur gammal är den minsta? Han fyller 1 i april. Din man har barn sedan innan också. Så hur många barn är det totalt här? 3 Pojkar. 3 pojkar? Ja. Yes! Ja. Det är liv i luckan här hemma. Ja men alltså det är ju det. Och, alltså, man ska ju vara, någonstans får man ju vara liksom tacksam över att man har friska barn och allt det där va. Men alltså, jag har ju ändå själv väldigt så här, tjejiga intressen. Så det är klart att jag hade ju hoppats på att kunna få uppleva båda könen då. Men... Kommer det bli ett fjärde barn? Nej absolut inte. Fast jag pendlar väldigt mycket. Nej. Men alltså, jag känner nog att alltså, jag valde ändå att skaffa barn tidigt. Jag ska stänga kylen. Ja vi gör det. Så hur mycket har du behövt liksom städa för att det ska se ut så här nu? Nej men alltså, alltså jag hade ju städ i onsdags. Så, och ytor och så. Men alltså vi är ju ganska bra på att hålla det rent ändå. Men det är mer det här plocket som blir varje dag med leksaker och Hur gammal är den äldsta? 12. Shit, han börjar bli tonåring.
Ja. Då börjar det bli riktigt liksom stökigt. Dricka mycket mjölk och liksom gå på träning. Han har börjat få intresse för kläder och så. Men han är också väldigt noga med att det ska vara rätt matcha med färger. Typ så har han gröna skor ska det vara liksom en grön mössa till och sådär. Och så lite så här märkesgrejer ändå. Det som man själv var när man var liten. Men jag tycker den balansen är lite svår också. För att man vill ju att de ska få önska sig vad man ville. Alltså jag vet att det enda jag ville ha var Prime Boots och Juicy Couture set liksom. Men samtidigt så vill man ju inte att de ska ska liksom få orimligt mycket märkesgrejer. Nej. Nu kommer det glass. Gör det? Va? Nej men gud vad kul! Men gud så passande! Pippi Långstrump. Nej, jag såg att det var något annat med. Får man bud här i? Hej! Jajamän. Tack snälla. Tack. Hej då. Får du ofta bud? Ja. Gud, den här ska jag också få idag. Ska du det? Ja, ikväll. Alltså Spoiler, nu får jag se vad som blir. Och jag har längtat så mycket. För den här är så jävla god. Den är god på den. Har du smakat den? Den har jag smakat. Jaha. Det här är ju någon... Den där kommer nog inte jag få. Nej, vad menar du? Vad spännande om jag får den. Men vad gulligt ändå. Pippiglass. Perfekt nu när det är fredag. Men det jag skulle säga är att jag hade gärna bjudit på det här men vi ska äta någonting annat. Och jag har också en till sak som vi ska göra sen som jag inte har sagt som jag är lite nervös för. Nej! Jag tänkte först att det kanske är en sån grej man hör av sig om innan och stämmer av. Så du får göra det om du vill. Oj, så kan vi säga. Vad ska vi göra? Nej, jag vet inte. Nu blir jag nervös. Nu blir jag så stressad. Men det är inget... Alltså, det är inget farligt. Nej. Hoppa bungee typ. Nej. För det kommer jag inte göra. Fallskärm, det gör jag inte. Madicken, var det hon som hoppade med ett paraply? Nu flyger jag! Det var fasligt vad det gick fort. Men du, vad tyckte äldsta sonen om att få 2 yngre syskon? Precis som alla barn är det ju klart att man blir en till i familjen så är det ju både roligt och jobbigt. Alltså sådär, han var ju första barnet. Ja. Och jag har ju varit med i hans liv sedan han var 2,5. Är det så länge? Jag var 18. Så då kanske det är lättare att liksom acceptera det också. Ja, men dels det, men han är ju, men dels så är det också, han har ju varit ensam så länge. Han var ju 8 när han fick sin första lillebror. Och då minns jag att han var så här: pappa, jag vill att du ska älska mig mest, du vet så, ont i hjärtat. Men det där går ju över. Ja, det gör och jag menar Viggo som fick lillebror nu också, han har ju också liksom gett sin beskärda del av konkurrens liksom. Men gud för att nej, nu blir det mer paket. Hej FedEx! Halloj! Men det här känns ju som något du har beställt. Ja, men det är det. Jag ska på mammagalan. Så du har beställt några kläder? Ja, från Hälsa. Från Elsa Hoskmärke. Ja. Oj, vad kul. Jag har aldrig sett, alltså jag har sett på bild, men jag har aldrig sett in real life. Men gud, det är inte bara ett paket. Jag vet att du pratade om färganalys igår. Nu har jag haft barnen själv i 2 dagar. Då kan inte jag riktigt slappna av. Så då har jag bara tänkt undra vilken färg jag är. Undrar om jag är höst eller vår eller vinter. Är jag en kall underton eller är jag en varm underton? Så jag hoppas att jag passar i rött nu, för det är det jag har tänkt på. Tycker du att färganalys är något som känns kul eller tycker du det är löjligt? Nej, jag tycker det känns jättekul. Men det blir ju som en hjälpande hand. Jag vill inte definiera mig som att jag kan inte ha något annat. Men det är exakt så man ska tänka. Oj. Den här tänkte jag, vad tror jag om den? Fy fan vad snyggt. Det där kommer vara helt otroligt. Ja, så lite såna klackar och så till. smita åt så här. Alltså, den är så fin så här. Gud vad snyggt. Ja, men vad trevligt. Vad har vi mer här då? Då är vardagsrum och sen där inne. Ja, alltså jag måste säga. Det här är... Oj, wow, men gud, det är en stor hage bara. Men det är en hage, men det här är ju under progress. Det här är ju det rummet som vi inte är färdiga med. Nej. Du vet när man flyttar in i ett nytt hus och ska välja färgval i ett helt rum, man har ingen aning. Och då valde jag lite för gröna tapeter och sen vet jag inte riktigt hur jag tänkte med gardinerna då. Det ska målas om här, det ska bli någon beige eller vit och så ska det vara helteknisk matta. Så ni får liksom leka med fantasin. Ja, jag målar just nu är det en sån här förvaringsrum kan man säga. Men vad ska det bli här, kontor? Alltså det ska vara lite dator och lite såna här grejer, eller? Ja, och så ska allt detta ska upp. Men jag tänker efter så vet fan. Jo, men det kommer gå. Men alltså, när började du så här mycket med smink? För att du har ju inte alltid jobbat som influencer såklart. Och det känns som att det är ganska nytt för dig ändå. Eller? Ja, men det är väl 3 år nu då. Eller jag har väl tjänat pengar på det i... Ja, men 2 år kanske. Var det TikTok som liksom blev startskottet för dig? Ja, jag har jobbat i 6 år på byrå. Ja, jag såg det. Vad heter det? Nine Agency. Så det började ju med att jag jobbar som säljare där. Så att jag är ju inte någon som kontaktar profiler utan jag kontaktar liksom kunden som köper. Ja, och så det började med det och sen så kom ju TikTok där
för 3-4 år sedan och då började jag märka att det blev ett skifte från vart man ville annonsera sig någonstans. Och så kände jag att så här, men gud, det här är en helt ny kanal med en helt annan algoritm. Hur ska jag kunna sälja det om inte jag förstår mig på plattformen själv? Och då började jag helt enkelt att lägga upp, jag tror något av det första jag la upp var på någon sån här typ kräm jag hade sett som jag hade beställt hem från Amazon som jag skulle prova. Och sen så la jag ut en till video där jag bara, kommer du ihåg hudfixaren på TikTok? Han var ju jättestor då, nu har han inte försvunnit lite. Ja, han har försvunnit. Vad tog han vägen? Nej, och då så gjorde jag en hudvårdsrutin och så skrev jag ratea min hudvårdsrutin och då stitchade han den videon. Och så liksom, då fick jag lite så här, kul! Man får liksom bekräftelse på det man gör. Så var TikTok är ju också så enkelt på det sättet att vem som helst nästan kan lägga ut något och det kan flyga. Så är ju inte riktigt Instagram. Och det tycker jag är helt fantastiskt. Ja, det är väldigt härligt. Ja. Och sen så uppdaterade jag väl jätteintensivt där under det året. Jag tror jag la upp 3 filmer om dagen. Herregud, jag vet inte hur, nej, men jag har ingen aning. Och barn? Nej, men jag vet inte. Nej. Men jag har ju nog liksom, jag är överaktiv. En diagnos, är det du menar? Ja, det vill man inte slänga med. Men... Så att då gjorde du 3 videos per dag och jobbade och... Men hur, för du har ju också en podd med Sanna. Och hur kommer det sig? Är ni barndomskompisar eller något? Nej, inte alls, utan vi träffades ju då i jobbet. Och vi tyckte inte om varandra i början. Nej, men så här var det, vi hade ett samarbete med en bankkund. Eller inte en bankkund, men ekonomikund då. Och då praktiserade jag på Nine, så då tog jag liksom över leveransen av den. Ja, men som du vet, den du skickar utkasten till och som du har kontakt med brief och sådär. Ja, och då hade hon fått briefen och så hade hon skickat ett utkast som absolut inte följde briefen. Men hon hade ju fått information från kontaktpersonen som var innan mig om att hon skulle kunna göra det på ett annat sätt då. Så att det blev ju inte riktigt godkänt det hon skickade över. Och jag kände bara så här, herregud, hur svårt kan det vara liksom? Så här typisk, ja men du vet, när man har fördomar om en influencer, man tänker typiskt så här, ja men typ våra föräldrars generation, man ska döma ut någon, så tänkte jag så här, hon bockar av varenda bock liksom. Ja, så inget nog med det, men så löste det sig till slut då. Det var lite omständigt och sen kände jag så här, snark. Och sen träffades vi i ett annat sammanhang när hon skulle visa upp sitt Göteborg med en annan kampanj då. Då skulle hon bjuda in 2 Stockholms influencer ner hit och så var det en stor inspelning. Oj, kul. Ja, och då klickade vi. Men innan tyckte hon du var så jävla jobbig. Jag tror hon ogillade nog mig mer än vad jag ogillade henne. För att du kom där och sa att hennes... För jag var jobbig liksom. Okej, så det är så ni träffades. Sen så var det då att du började med TikTok själv och så till slut kände du, men gud, nu kan jag bara göra det här. Nej, jag gör fortfarande byrån också. Gör du? Ja. Va? Ja. Du jobbar kvar där? Ja. Men gud. Men vad är det du gör på byrån idag? Min kund är apoteket bland annat och Vinted. Och du jobbar där heltid eller? Alltså nu är jag ju föräldraledig. Jag jobbar fortfarande där. Det är så mycket bollar i luften. Jag kommer komma tillbaka, men jag har inte riktigt bestämt mig hur mycket och när jag ska skala upp eller sådär. Men du är inte sugen på att bara vara influencer? Alltså jo, på ett sätt. Men jag har det väldigt gott ställt på Nine också, så att det är liksom, jag har det väldigt bra på båda. Så här är ju då Sebbes toalett då, blir det ju. Ja. För allt där uppe är bara mitt. Han får såklart låna. Han får såklart komma upp om han vill, men det är ditt. Men det här är inte hans grej, eller vad menar du? Nej, det var det nog inte i och för sig. Nej, förlåt. Då ska vi se. Vet du vad? Då ska vi se, här då är Sebbes grejer. Då har locktängerna och lite så Ida-parfymer här och lite annat. Ja, jag kom på att det var ju inte det skåpet som var hans grejer. Nej, för att han har inget eller? Ja, han har ju en necessär då. Så, då ska vi se, där var hans. Ja, då plockar han med sig den här. Men han har ändå lite Kevin Murphy-vaxer och lite deo här. Den här kan jag faktiskt tipsa om. Jaha. Det här är ju... den här använder han. Typ det där är den som inte är färgad då, eller? Jag tror det. Är den? Eller vänta, så blir den ju. Är det här den som... Men den här är... Men gud, titta, det blev ju jättemycket färg. Den och är det inte dags... snyggar till sig till. Nej, men alltså inte det dags att killar tar sig an lite mer beauty. Ja. Alltså, för de kan bli så jävla mycket snyggare. Ja, men det är ju Sannas man som började med den. Eller han började inte med den, men han fick tipset. Och så berättade Sanna det för mig. Och så köpte vi den. Då blir de får lite glow, de får lite liksom extra färg i ansiktet. Jag tycker killar ska liksom ta tag i det här. Ja, så det här är väl liksom lite hinner ni ofta göra någonting själv? Vi har ju väldigt mycket tid ihop. Vi är föräldralediga ihop. Så han jobbar 50 och jag jobbar 50. Okej, så ni har mycket tid att kunna vara hemma och så tillsammans. Så den tiden får vi ju. Sen nu senast så har vi inte haft jättemycket dates själva utan bara, men det känner jag det kommer nu. Hur mycket äldre är han än dig? 10 år. Och nu ska vi ta grinden här och gå upp. Det här behövs, kan jag säga. Jag har en sån vild. Barnen. Han är så vild, min yngsta. Här är ju the main. Oj, en bastu. And I'm just here until there's something new. Fan vad trevligt.
Hur ofta använder du bastun? Den blev precis klar. Ja, förra veckan. Gud, här kan du spela in så mycket trevligt content. Jag kan göra det. Ja, vi ska sätta en ljusslinga bara där uppe, för vi har bara en där nu. Ja, förstår du, här sitter du och pilar Här sitter jag. och borstar och grejer. Jaha, vart ska vi börja i det här badrummet då? Ja, vi börjar i duschen. Ja, vi börjar i duschen. Vi börjar här. Du, alltså min Tänd. hårbotten. Ja, nej jag hörde någonting om att du... Nej men alltså, sätt till lite... Ja. Vad har hänt? Säg inte att jag har mjäll. Varför har du det bara här framme? Ja. Men det är inte mjäll. Alltså, Det är inte mjäll. Nej, men mjäll det har typ ingen... Alltså det är väldigt ovanligt. Alla tror ju att det är mjäll. Jag tror mer bara att du är väldigt torr. Ja. Ja, vad gör man åt det? Typ serum. Det här är i alla fall det jag använder i duschen. Ja. Okej, då har de här. Då skulle jag kanske direkt testa att byta ut shampoo. Alltså jag älskar det här schampot. Ja. Men just nu när du är torr så skulle jag kört ett med lite mer fukt i. Okej. Eller typ balance. Maria Nila har typ en som heter Heal. Jaha, Och den. många har sådana som är som mer balancing. Det skulle vara bra för din botten nu. Okej. Gud vad bra att du är här. Jag vet, Berätta för mig. kan jag hjälpa dig här med din botten. För om man bara Jag bortser älskar- från min hårbotten då, så är det här det enda schampot som har gett mig alltså lite luft i håret. Utan att, för annars har ju det varit typ att håret har varit så tungt och blivit fett snabbt. För att det är så mycket hår antar jag. Exakt. Men det här är liksom första gången. Jag vet, det här tycker jag är så jävla bra shampoo. Ja. Jag älskar Gud vad det. kul att vi tycker samma. Men varva med något sånt lite. Ja. Jag älskar ju skrubb. Det är det bästa jag vet. Finns den här i Sverige? Det gör den inte va? Nej, den är köpt i Spanien. Ja, för de här ser man ju mycket i USA också. De här Ja, jag vet. Den dagpeelingarna. här, de som har helt sjukt mycket... Exakt. Ja. Det är ganska små korn. Det är nästan som sand känns det som. Sen Konstigt har du nog den fett. här är också min favorit. Har du Den provat den? här, ja, vi doftade ju i måndags Elin på den här doften hos en annan person. Som också sa att... Oj, det är hemligt. Men vet du, den där är ju bra, den där borsten du håller på med där. Ja, den För tog den jag kan faktiskt du upp. ju köra liksom mycket här nu för att få bort de här skorporna. Ja, okej, då ska jag göra den. På blött då, va? Men det är så jävla sjukt, alltså bara senaste veckan så har jag haft alltså både min kille och sen 2 kunder till mig och nu du som exakt har samma sak. Precis Så det här. måste vara någonting med väderomslagen. Alltså Ja, jag att tänker det. man blir så jävla torr just nu. Och just att det blir såna här skorpor. Ja, Det är ju bara så här torra flagor och det måste bort så håret kan växa. den här tycker jag inte om. Har du provat den? Är det just den doften Nej, eller men är det alltså, bara hela? alla luktar äckligt. Den där luktade äckligt verkligen. Ja. Men jag har någon som är honey, den tycker jag luktar bättre. Men den där luktade typ svett. Till kvällning. Alltså. Nej, men jag tycker inte om någon. Jag har Nej. skickat iväg alla, men den här står i duschen bara för att den är ju Den lite är trevlig fin. att raka benen med bara. Du Liksom, så. kan slösa den där. Men har du den? Ja, vet du det här är, tycker just den här doften tycker jag är så god. Ja, men den är lite speciell. Jag gillar den ibland och ibland så kan den bli lite för söt. Men jag tycker den är minst söt av dem som de har. Ja. Tycker inte du? Men jag tycker den är väldigt trevlig med en lite blommigare parfym som är lite fräschare. Det gillar jag. Det var den här som de gick ut med att den attract spider Ja. i början. Och min största fobi är ju spindlar. Så jag vågade inte använda den för jag var så, tänk om det börjar liksom komma spindlar från alla håll. Se Tills jag där. insåg att det var... Sen är det Ellen då. Har du Ja, använt dem, intim. Ja, det där är mossen eller? eller? Brimmossen, ja. Sen har vi... Ja. Jag älskar såna här badrumsskåp. Alltså det är... Ja, men det är lite dumt att det är färgordning för det är svårt att hitta kan jag känna. Men tycker du det? För att min kille Nej. frågade mig, för jag städade just mitt badrumsskåp. Och då sa han, men är det inte bättre att du har olika kategorier? Och jag tycker du inte det. Nej. Alltså jag I och för ser sig, man ju vet ändå. ju vilken produkt man ska ha som är för... Men det kanske inte är så Jag dumt vet ändå. vad jag är ute efter hela tiden. Den här, har du använt den? Det är hårbotten-grejen va? Nej, det Är det inte? Eller är det det? Ska den vara i hårbotten? Nej, det här är för längden. Då har jag absolut inte använt den. Men gud, den luktar så gott. Jaha, kan jag få lite i handen? Ja, du får lite i handen nu. Jag dör för den. Oj, men vilken otippad doft. Den här, är Metal också, DX. den här har du väl haft. Den där har jag haft så mycket. Det är så bra. Jag älskar den. Den är ju typ slut. Men vad tar du alltid i håret när du har tvättat det? Den? Ja, okej. Då går du raka vägen in med den här. Ja, eller? Jag kan ingenting om hår. Så jag bara... Alltså, Nej, men den kan jag ta... skulle haft något kanske lite återfuktande i längden. Har du Vad det? är idag? Ja. Ja, men det här är ju ett C. Är det en sån? Ja, typ en sån. Ja, okej. För det här är ju en leave-in treatment. Ja. Men har du så skadat hår? Nej. Nej, men det här är P-gammal. Här fick jag ju från dig. Ja, jättebra. Ja, Det den kan du gillar ta- jag. Men det kan du mer ta i lite så här, du vet, när håret är torrt på kvällen och så vidare. Ja. Och sen så tycker jag, de här är ju bra innan styling. Den köpte jag för att det var någon i badrumsskåpet som lyfte den. Emilie Tömmerberg. Men det jag undrar då, för ditt hår är ju väldigt tjockt och du har ju lite problem att få det att hålla, eller hur?
Så har du hittat någonting som... Nej. Nej. Det är därför du är här. Yes. Nej men jag antar... Men ni har väl gjort... alltså din frisör är ju superduktig och ni har ju liksom klippt upp och hållit på, eller? Ja. Så Vi har det... gjort lite layers nu. Ja, så du har gjort grundjobbet. Ja, men alltså den funkar ju bra. Ja. Och om jag stylar det med en locktång. Jag kan inte ha Dyson. Nej, jag fattar det. För du har för tjockt och tungt hår. För den här kan du köra i hårbotten nu. Den gör jag. Men du skulle behöva någon som är ännu mer återfuktande. Okej. Och då skulle jag säga typ Living Proof har en jättebra. Ja. Som är blå. Ja. Och den gör inte håret fett. Så den är liksom toppen. Där har du också någonting bra ju. Ja, den använder jag. När jag kommer ihåg. 10 minuter innan. Då kan du ju köra lite i hårbotten där. Ja, är det bra då? Ja, Okej. det skulle jag säga. Det här är det liksom det bästa som finns. Men Du jag- gör dina naglar på salong, va? Exakt. Men jag har ju verkligen velat testa det här för att det ser ju så fint ut. Det här är 2 veckor. Jag har inte bytt ut en enda nagel. Det ser så fint. Alltså det ser ju ut som gjorda naglar. Alltså det är ju, efter 2 veckor så lyfter den lyfter ju lite i kanterna. Ja, liksom. just det. Men hur många gånger granskar man någons? Nej. Ja, det här är ju inte min modell egentligen. Jag vill ha de här korta. Ja, men så smidigt så kan du bara klicka på. Och så lägger man, ja, snyggt. Men man kan ju lägga tillbaka dem också. Hur ser hudvården ut då? Jag rengör med den. Ja. Den är från Här Japan. har jag aldrig sett. Nej, den är typ den bästa jag haft. Och jag ska till Korea i höst så jag tror jag kommer köpa Ska en ny. Ja. Du måste göra något content där. Ja, Jag vill se allt Ja, det som ska finns att jag köpa. Okej, så då kör du den som rengöring. den. Som mousse. Yes. Så då kör du den. Sen tar jag den. Den kan det se lite olika ut men sen den här då. Alltid den. Roden. Ja, Älskar. Just det där är min favorit. Av alla deras produkter. ja verkligen. Jag har lite problem med att det rullar sig på huden. Då har jag hittat liksom en tillvägagångssätt nu som inte gör att jag får det. De här 2, AHA och BHA, Ja. morgonen. Jag har ju en kombinerad hy och med liksom blivit fet i T-zonen. Så då tar jag dem. Och då kör du här varje morgon eller? Det har jag fått höra att det kan jag göra. Sen vill jag ju säga att jag tar C-vitaminserum men det är jag inte så bra på det. Nej. För just nu så går jag en retinolkur. Ja, jag ska bara släppa ner den. Släppa ner den. Vad är det som händer? Du är inte nålrädd, va? Nål? Ja. Nej. Nej. Den här glömde jag säga. Den här är ju... Vad fan är det? Det här är så bra. Ja! Och det här är den nya burken också. Ja. Det här är de här Exuviance. padsen. De tar jag gärna innan smink. Helt otroliga. Så jag vet inte riktigt när. Jag tror jag tar dem på morgonen. För det här nu blandar skulle vi du ihop inte ha det kört lite kanske. det? Men Aha. det här är väl på kvällen. Okej, Kommer nu jag börjar rengör du. inte på morgonen. Nej, nu börjar du Så. snurra ihop där. Ja. Skulle du ha tagit det där som en rengöring då eller? På morgonen? Ja, Ja. så. Ja. Här är morgonen nu. Och den där. Ja. Den har jag i och för sig på båda. Ja, den tar du på båda. Sen går jag ju en liten tretinoin har jag börjat med. Vänta, det här är sånt som är utskrivet eller? Nej men det vet inte, det är inte lagligt. Jag har smugglat in det från Dubai. Jag tror men, att jag kan... Nej men va? Tänk om jag kan bli... Åka dit? Nej men såklart man inte kan. Nej. Då kan du köpa grejer då allt jag köpte i USA. Det är inte lagligt i Sverige. Eller? Nej, okej. Okej, men om du har varit en lagförbrytare så... Ja. Okej, men det här är alltså som en retinol. Är det det du säger? Ja, fast det är starkare. Det är ju tretinoin då. Så retinol, sen kommer retinal, sen tretinoin. Okej, berätta allt. Vad Jag tycker använder du då? den med otroligt försiktighet kan jag säga. Och jag går till en salong som heter Kultum. Som är duktiga på liksom hudvård och så. Och jag har liksom frågat dem om vilka steg jag ska göra med just retinolen. Just det. Och då gör man rengöring. Helt torr. En ärta i ansiktet. Och inte längre än till det här. Nej. Och bara det. Och gå och lägga mig. Oj, ingen kräm eller Nej, ingenting. ingenting. Och det gör jag kanske 1 eller 2 gånger i veckan. Jag har gjort det 4 gånger bara. Och hur Och man känns får det inte efteråt? amma och så. Nej, det känns ju lite torrt. Ja. Men det känns ju precis som att du saknar en ansiktskräm. Ja. Liksom. Men Men börjar du flagna? nej. Nej, men det är för att jag har varit så försiktig. Jag har inte några andra serum. Jag kan använda C-vitamin, det vet jag. Men jag gör inte det, för jag vågar inte experimentera när jag använder såna starka grejer. Nej. Men du Så- har ju så slät hy så att det är... Men jag har ganska mycket solskador. Jag brände mig när jag var i Asien för 7 år sedan nu då. Jag fick 2 gradens brännskada. Åh jävlar. Och då är solskadorna... Ja, men nu får jag framförallt efter 2 graviditeter också tänker jag. Så får jag liksom, jag får inte fräkna, jag får så samlingar med fläckar så. Så det vill jag gärna inte ha. Nej. Så det är faktiskt primärt varför jag gör det. Men den är då 1 till 2 gånger i veckan. Ja. Efter den så kan jag gå in med ett serum. Jag försöker hålla det ganska så enkelt. För att eftersom att man vill sminka sig lätt så tror jag också att huden inte kan absorbera upp alla produkter. Så jag försöker hålla det så. Och ansiktskräm, den som jag är helt kär i nu är den faktiskt.
Och jag tror det är för att jag gissar att det är en gel. Men vadå, det är en gel? Är det det du säger? Ja, men den är lite gelig i konsistensen. Jag tar lite. liksom. Ja, och den ska dämpa rödhet och jag känner att jag har anlag för att få lite så här lätt. Den var trevlig. Ja, den är ganska tunn. Men den här känns som att den är för lätt för vintern. Är det för att du är lite oljig som det går bra eller? Ja, jag tror Eller? det. Ja. Du känner inte att du blir stram? Alltså jag har ju använt den en vecka. Så Ja. att det enda jag Det är går inte på, riktigt, det enda jag går på är att den är bra under smink. Ja. Så att när jag sminkar mig så har jag den. Skulle jag inte sminka mig, då skulle jag ta den. Ja just det, för den här är lite tjockare. Ja, den är inte så snygg nu för att jag har ju varit lite kletig. Så att jag liksom... Den börjar släppa lite. Ja, här det är också. synd faktiskt. Har du ögonkräm också? Jag tar lite båda. Antingen tar jag MAC eller så tar jag... Bagheera. Ja. Den här har inte jag börjat testa än, men Nej. jag tror att den är väldigt bra. Den är väldigt bra. Ja, den Jag skulle känns lätt och säga trevlig. om jag har smink tar jag den, om jag inte har smink tar jag den. Och det är för att den har lite pigment tror jag. Och min favorit C-vitamin det är nog den här. Från Drunk Elephant. Den är trevlig. Ja. Så då skulle jag kunna säga att jag kunde ha den. Den här är lite då och då. Ja. Den har jag haft idag till exempel. Sover du med den här eller tar du bara... Ja. Men den är så mycket bättre än sheetmasken tycker jag. Alltså, tycker du? Ja, för att På vilket sätt? nej, men alltså, den är så mycket enklare. Du bara kletar på. Du får fler masker i en sån här än vad du får köpa en. Ja, exakt. Den torkar in snabbare och den sätter sig mer på huden så jag kan liksom ligga på sidan utan att det... och måste ibland bara exfolierar jag. Använder jag den eller den. Ja, och båda är väl såna pulver va? Ja, exakt. Blandar du bara med lite vatten typ? Niveas micellärvatten gillar jag väldigt mycket. Ja, de här är så trevliga. Den gillar jag att ha när inför jag ska sminka mig och så. Om jag ska liksom lägga, om jag redan har lagt hudvården och ska liksom, ja men du vet bara efter några timmar göra sminket, då lägger jag den först. Och sen den och den. Om jag ska sminka mig när jag redan har gjort hudvården då. Just det. SPF? Ja, Det är du inte. alltså jag har en SPF som jag borde ha som ett fysikaliskt som var där nere. Just det. Men jag tycker att den rullar sig lite. Så att om jag ska använda den. Ja, för den Jag vet att här... den är lite, inte kontroversiell men folk har liksom haft lite delade. Ja, om att den inte riktigt funkar va eller? Ja. Och den använder jag ibland. Ja, den här tycker jag är väldigt bra. Du vet att jag fick lära mig att när du flyger så är det så trendigt att man lägger ansiktsmasker och så liksom. Men det man gör är ju egentligen bara att gojsa runt bakterierna i ansiktet. Så det enda egentligen du ska ha när du flyger är ju hydrokloridsyra eller vad det heter. För att bara få bort Hypoklo- bakterier. Ja. Ja, för det är ofta det att folk också tar de här maskerna och det och så bara trycker in all skit som har lagt sig. Men jag har alltid den där på flyg. Liksom spray. Ja, den är bra. Och jag har ju periodal dermatit. du så jag har tar, det? Ja, så jag tar den på pad varje dag och liksom baddar här. Typ det enda jag Och det har. hjälper, ja just det för Bianca hade väl det i sitt badrumsskåp. exakt. Ja. Den här gillar jag köpt på test. Den här är så bra, det är den från Cora Organics. Ja, men vadå är det här samma? Ja, det är turmeric också. Varför gillar ni den här så mycket? Nej men det är någonting med lysten man får och också även den är väldigt bra under smink så innan jag började använda den då hade jag den så nu blandar jag nog lite så här på känsla. Just det. Men den är lite tunnare. Den är också så fin i sin Tunnare. konsistens. Och har jag inget smink och bara ska så här, vill ha lite fräsch, då har jag den. Just det. Har du Den provat här, ja, den är Tycker du om glow den då? primer. Gillar den. Tycker den är jättefin. Det finns ju så mycket, man har ju så mycket produkter. För den här är ju nästan lite lik den här Glow ID-krämen. Ja jag vet, det var därför jag frågade om den. Och så här, måste man ha den typ? Den här är ganska lik den. Ja. Det är lite samma, att det blir exakt det här liksom. Ja. Inte glitter utan mer glow. Känner du det? För man har ju så här mycket saker. Känner du då att så här, okej, men nu kör jag det här en stund och så får det här vänta lite? Ja men lite så. Och Bagliora har ju varit det som jag har gett mest tid till nu då. Ja. För att jag tyckte om produkterna och jag har känt att min hud har gillat det. Och det var också sådär, ja men jag tycker liksom att de är lite fräscha, luktar gott. Sådär. Den här undrar jag så mycket om. Ja. För den här har du ju pratat om. Ja, den tycker jag var bra. Det här är ju då en bruntonsol som är lite gellig nästan. Eller liksom droppar så här. Ja. Hur gör du? Blandar du det i en kräm? Eller? Ja, jag tror att jag ska göra det nästa gång. Okej. För jag la den direkt på huden och det är ju bara för effekten. För att det är liksom en hook om man skulle göra det på TikTok liksom. Just det. Jag tror nästa gång så ska jag nog blanda i den i en kräm eller någonting. För att häromdagen så missade jag, alltså jag kom inte upp med borsten. Så var jag liksom lite vit här. Jaha. Och så det var, jag tar Så det den med ger verkligen jämnare. effekt. Här har vi ju lite grejer. Här finns det lite grejer du. Här har du din bruntonsol-låda. Jag är nog mer för den faktiskt, den formulan. Den här som är genomskinlig. Ja, den gillar jag mer.
Jag fattar det för att den kladdar inte heller av sig tycker Nej, jag. precis. Men här är det så fint. Här är olika heatless curls eller? Ja, fast jag använder inte dem. Silkesmössa eller vad är det här? Ja, eller det är nog inte det. Eller det är väl det, men det är när det är från Amazon. Det kostar typ 200. Just det. Och här är någon liten hårborste ja. Lite hår på den. Klämmor. Men här är så fint organiserat du. Den här, prata den. Nej, vad är det här? Det är brynfärg. Och den ska vara superbra eller vadå? Ja, eller den är så här semitransparent så att den, eller jag vet inte varför jag gillar den för att den är semitransparent, men den i alla fall, vet när man färgar och det verkligen sätter sig i huden och sådär, den gör inte det. Nej, så Älskar den det. blir lite enklare liksom. Vad är det mer som ligger här i som är Vet du vad det är? kul? Är det där en sån som blir en mask? Ja, Ja, det är det. ja. Och här är Det är den, så kul. så fyller man den. Jag har aldrig provat. Jag köpte Nähä. den i Dubai. Ja, och så fyller du bara med någon eller en toner typ. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Tops och jag ska nu presentera för er deras nyhet The Routine Pads. Vi har ju så mycket verktyg till ansiktet, smink, borstar och olika typer av verktyg, men vi har ju bara haft en typ av pads. Och Tops har då gjort olika pads avsedda för de olika stegen i rutinen. Så vi har en när vi rengör oss, en för toner och en för att göra egna masker. Så jag tänkte visa er hur jag gör med de här. Nu har jag gjort mig redo med hårband och de här smarta. Alltså om ni inte har testat det här så måste ni göra det. Det är ju alltså så att när man tvättar ansiktet så ska vattnet inte rinna längs armarna. För det är ju det jobbigaste som finns på kvällen när man gör det. Så här har vi så att vi säkrar upp och nu ska vi börja med de första padsen. Och de första padsen är The Cleaning Pad. Och det här är alltså pads som man använder till sin rengöring. Och de har två olika sidor, en mjukare och en lite mer räfflad som är för lite mer smink och den mjuka är för mindre smink. Så här kan man bara ta på sin rengöring och sen så börjar man rengöra ansiktet och har mycket lättare än om man gnider runt med händerna till exempel. Och näst ut så har vi The Toner Pad. Och det här är pads som du använder till din toner. Och det smarta med den här är att den har en vattenavvisande mittdel som gör att du sparar upp till 30% av din produkt. För att där i mitten så går det liksom inte igenom. Så att när du lägger toner på det här så blir inte hela blöt utan bara halva sidan. Vilket är väldigt smart. Då kan du också använda de båda sidorna till olika grejer om du vill. Eller så behöver du bara spara din produkt. Och sist men inte minst så har vi The Masking Pad. Och det här är verkligen min stor favorit. Här kan du alltså göra egna ansiktsmasker, eye patches eller masker över hela ansiktet. Där du själv kan använda din toner eller serum till exempel. Och det här är ju så perfekt. Ni vet om man vill ha fukt på ett ställe och så kanske man vill ha djuprengörande på ett annat ställe. Så kan man göra lite multimasking och bara använda de här. Och då kunna använda sin vanliga produkt så att man inte behöver köpa en helt ny produkt. Så de här tycker jag är väldigt roliga. Jag ska visa er ett sätt att använda dem. Och jag tycker det är så kul med just de här routine padsen för att vi har ju så mycket andra beauty tools till ansiktet, sminkborstar och så vidare. Men vi har ju bara haft en typ av pads så därför tycker jag att det är så kul med de här nyheterna. Man önskar ju alltid lite extra glow i pannan så nu tar jag ett av mina favorit-toners här. Som maxar med glow. Så här ser ni hur enkelt det är att multimaska. Och alla de här produkterna hittar ni på länken här under videon. Jag är väl mest här i de här sidorna. Just det. Här tar jag på kvällen om jag inte känner att jag helt blivit av med sminket. Då tar jag den. Den har ju alla. Älskar den. Och där är lite läppar. Och då gillar jag den kanske mest. Men jag gillar inte smaken på den här. Nähä. Här har vi... Oj, nej men gud. Hallå, vad är det här för Blir det billigt? med Varför har man en sån? nej men det var en sån här dum grej man köper i Japan liksom. Ja, det finns inget syfte. Nej. Men en sån här. Ja men det är för att han inte Använder ska han få Så. vattnet i ansiktet. Jag kan inte trä på det nu men ni fattar ju i principen va? Jajamän. Och där är snipplådan. Snipplådan med Ellen. Det är verkligen Ellen sponsrad här. Ja det är det absolut. After sex, vad är det för serie? Ja gud. Den kanske jag, just den här använder jag inte så mycket. Nej. Men det här varumärket gör ju efter sex tamponger. Vänta nu. Alltså det är alltså tamponger som du stoppar in för att det ska... Så, absorbera upp sperma. Va? Ja. Men smart liksom på ett sätt. Alltså nu har jag inte jätterikt har sexliv just nu. Och jag går inte på preventivmedel heller så att det sker liksom inte on the inside va. Nej. Men lite smart. Men jag har använts jättebra. Slipper det bli liksom. Så att säga. Jag har viss liksom rakningsrutin för snippis. Rakar du snippis? Det är så, men det är så spännande tycker jag med rutiner.
Visst är det det? Ja, Ja. det är dekolletage och det är snittan och det är liksom... Ja, men jag tycker också det är kul. Berätta. Ja, men Hur ser den här rutinen? När jag rakar snippan då går jag in med den här först. Ja. Det är en skrubb. Och egentligen Jaha. så tror jag så här, vilken Nu är du next intim... level. Ja. Alltså, Men jag får lätt röda prickar, Ja. eller har haft det i alla fall. Så då skrubbar jag liksom området, inte där Nej, kanske, inte men in mer och- där liksom. Och man kan nog ta vilken så här, intimskrubb som helst, men den här har jag använt då. Efter det går jag in med en rakolja. Jag vet inte om man rakar med den nu, men jag gör det. Ja, pre-shave. Så det måste ju vara det. Det måste vara det. Före. Från Deodoc, den. Det här minns jag ju Bianca, hon hade ju också någon sån här olja innan. Som hon älskade så mycket. Ja, jag tycker den är ganska nice. Men, ja, och sen så tar jag rakhyvel. Och du vet, rakhyvlar för män säger ju alla är bäst. Men jag tycker fan att den här är från Bic. Och då, om du tänker att det här är min... Nej, där. Då håller man och så drar. Ja. Håller och drar. Så det blir liksom motstånd så. Älskar. Och ner så. Okej, så håll. Så det måste vara så. Och så dra. Älskar. Så det måste bli liksom en plan yta. Ja. För annars så blir det ju lite... Ja, och då blir det liksom inte så jämna, vad säger man? Rakt. Ja, det ska vara liksom så rakt som möjligt. Så att det Precis. verkligen kommer åt. Hur ofta gör du den här rutinen? Det är så skämmigt. Det händer så sällan. Jag Så det är liksom, man får ta sekatören först och sen kommer liksom... in med liksom gräsklipparen Ja, först. precis. Och sen då? Har Ja. du något så eftervård också? Efter, ja, precis. Det värsta som kan hända är att man får obalans i fillifjonkan. Fiffi. Så då går jag in med den här på utsidan. Aftershave. Alltså vaxgel. Vadå? Man fixar liksom. Man har en liten vax. Den är lite oljig nu, men det är inte för att den är ofräsch utan det är bara för att jag... Nej. Vadå? Är det som en vax? Nej, den är Nej, okej. skön så. Okay. Och den på insidan. Moisturize. Ja. Den hjälpte mig i alla fall efter förlossningen när man är liksom lite... Men det är ju torrare slemhinnor och så. Spännande. Ja. Vilken rutin. Vad har du i hela här då? Extra grejer? Här är lite eller? kropp. Jag älskar Dove och jag älskar... Har du tvättat det med en sån? Nej, men varför är det här en grej? Nej, men jag vet inte, jag gick ju på att det där var liksom så himla bra. För jag såg Men man på känner sig väldigt ren. TikTok att de hade, det var just i USA för där säljer de här på storpack verkligen också. Att de har det som intim tvätt. Det finns ju en för sensitiv dock. Jag vet inte Exakt. om man ska ha den. Men det är den sensitiv. Ja. Men varför skulle det vara så mycket bättre att ha en hårtvål? Berätta för mig. Nej, men alltså det är väl att den är så, det blir så fett på huden så det känns ju så återfuktad typ. just Alltså det. man känner sig renare i alla fall. Tar Men man alltså, den? jag vet inte om det stämmer. Tar man den så? Ja. Eller Men jag tror löddrar de man på flesta händerna? gör med en sån här boll typ. Oj, så och man hade när man löddrar var upp. liten typ. Men jag tror att det kan också lätt bli ofräscht känns det som. Den här har jag ju på kroppen. Ja, älskar. Okej, ska jag mysa med min man? Då är det inte den här. Nej. Men den här är så bra. Ja, det Alltså, där är verkligen så när den man är är törr. everyday use. Och jag har ju så här keratosis pilaris. Ja, Som man har, små KP. prickar. Men annars så älskar jag ju den. Men ja, den här är också jättebra. Men är bra. använder du någon syra för kroppen också? Alltså jag är dålig på det, jag vet ju att jag borde det. Men jag exfolierar en del. Ja. Och jag tycker ändå jag har haft det under kontroll nu. Var det där när du ska mysa med din man? Ja, kanske. Ja. Ibland. Då tar du något lite trevligare. Han bara såhär, det känner jag inte igen. Nej. Jag luktar ingenting när jag kommer ner. Men den här, den ser inte så fräsch ut. Men vet du vad det här är? Nej. Alltså det här är en, den är från Lush. På tal om sån hårtvål. Den luktar. God. Den tar du så här. Och när efter duschen, om du bara tar den och efter duschen och du kommer ut så är det liksom så moist. Den är helt sjuk. Vet du vad den heter? Nej, Hur ska jag hitta den där? du kan söka på Lush typ Bumblebee eller någonting. Bumble. Jag kan skicka den till dig. Ja. Vad har du där? Ja, men det är bara lite... Är det lite trevligt när du ligger i badet eller? Ja, alltså... Och du har så mycket kul. För du har... Nej, det var inget kul. Nej, det var... Jag fotsade. Här! Vad är det här liksom? Ja, det vet jag Halloj. inte. Det var sånt man köpte i... Oj, det här en är liten typ... Du sätter under fötterna. De här har jag sett! Och så blir Det är de som blir sådär äckliga. Ja. Som ska bli helt svarta och dra ut massa grejer. Okej, men då är vi klara med hudvården. Ja, och det är typ inte heller riktigt färdigt. Nähä. Typ också där, varför valde jag hiss? Ja, jag fattar. Varför valde jag det? Nej, men så, och sen ska det komma en heltäckningsmatta, vi ska göra om den där borden. Ja, men ni vet, lite smått. Ja, småfix. Ehm. Fint med inbyggda sådana Ja. sängbord. Ja, Här kommer man då in till garderoben. här kommer man inte i garderoben. Ja. Men gud, här är ju after sex-produkterna. Det är så många tamponger också, det är Alltså helt galet. verkligen! Också en öppnad där som ligger där, stor. Ja, men det var när jag filmat samarbete Utvecklat. vet du, så vill jag inte vaska den för den är så bra vet du. Okej, och sen här då, vad är det här? Det är, Intim, ja, det är wipes. wipes. Ja.
Ja, det har du nära till hands här Ja. vid sängen. Också så som att, eller nu ska inte jag säga vad sån, men det sker ju väldigt sällan i sängen när barnen sover där. Ja, just det. Så, att, Så det är egentligen inte konstig rätt placering av det. Sen är det inte så ordning här för att det är som jag sa, jag har inte liksom lagt tid på att Nej. ha ordning här så då är det inte det. Det är lite... Det är lite så, Lite så men här där. filmar jag i alla fall. Och det är här mitt sminkbord ska komma. Är det här det ska vara? För här är det bra ljus. Här är jag så bra ljus. Okej, vad har man med? Du är sparsamt liksom? Eller det är så städat? Ja. Det ser inte ut att vara intryckt hej och hå här. Nej, men det mesta oftast ligger det ju här liksom. Jag köpte ju, du frågade mig om den här väskan förut. Ja, jag köpte ju ett par skor från Chanel när jag var i Dubai i höstas och de fick så mycket hat. Fick de det? Ja. Varför? Nej, men det var tantiga. Va? Ja. Ja, men de är ju, det är ju en Det är sån ju lite modell. tant. Jag kan Men säga är du det. nöjd med dem? Ja, Eller? jag tror det. Gillar du att investera i dyrare grejer? Det var inte ens rätt. Nej men, får se vad det här för skor då. Ja, men det är svarta. Har du såna också? De köpte jag den senaste Dubai-resan. Jaha, du köpte ett par till? Ja, Ja. men man har ju lite omsättningsmål och så. Man måste ju ha mål. Och då Eller hur? unnar du dig grejer. Så Vad om står jag, på nästa? ja, det är nog någon väska tror jag. Någon lite större väska. Oj. Jag har inte riktigt funderat Är färdigt. det liksom Eller nej, så- vet du vad? Det är en klocka. Typ kul också att veta att så här, när jag gjorde det här så köpte jag den här grejen. Ja. Kan man alltid Men, tänka på men det. det sagt så här, allt är ju inte heller materiellt. Nej. Men jag tycker ju att det är kul att unna med någonting som man får tänka lite på och verkligen investera i något som håller. Så att, men Okej, det var det de här som fick skit. Och de tyckte folk var oj så fult då. Ja. Det var Men damigt. helt ärligt så vet jag ju inte exakt, de är ju inte lika användbara. Den passar ju till jeans och så liksom. Så det kan ju Jättefint bli nu till sommar. fint. Ja. Men är du liksom med allt i kläder och sånt, är du hellre att du investerar i några få pieces eller Ja, köper du lite slit och släng? alltså jag är nog lite både och. Men jag har ju blivit mer så med åren. Ja. Att, och jag märker ju att de grejerna som jag har funderat längre på och inte överkonsumerat, de lever ju mycket längre i garderoben och jag tycker om dem och använder dem mycket mer frekvent. Jag tycker köper man grejer från Zara och H&M så man har inte samma respekt för de Nej, kläderna. exakt. Så att Man det har ju liksom inte kommer och går. Ja, nej. Men jag blandar lite. Gud vad härligt. Ja. Har vi något mer här på ovanvåningen? Jag ser ja, det är men- ett barnsrum kanske? Här är Viggos rum. Men hur gör ni med 3 barn? Finns det ett till rum? Ja, det är där inne. Nej, men så där är Viggos rum då. Och Men- Todd sover med oss. Hur länge tänker ni att ni kommer kunna bo här? Forever? Ja, eller? det tror jag. Ja. Han är 12 och 4 och 1. Och så tänker jag att de får ju dela rum. Japp. Och sen så det kontoret kanske då får bli Alfons rum i framtiden. Om Todd ska ha ett eget. Men hur noga är det egentligen? Alltså med egna rum. Men nu då? Vad är det som ska hända? Nej, du frågar om du har nollor för att jag förbereder en liten grej. Och så ska jag till Sanna, jag bara, nu har jag lite ångest. Det här kanske är någonting man av respekt hör av sig och frågar om man vill. Men jag tänkte vi skulle göra såna IV drop Oj vad kul! treatments. Ja, jag är ju på allt. Är du på det? Ja, Ja, gud. vad bra. Alltså, hitta någon som är mer på Ja, men jag beautygrejer än mig. Ja, men jag såg det på... När jag var i LA. Ja! Wow vad trevligt. Gud vad roligt. Hej Emily. Trevligt. Hej Emily. Gud det är liksom upphällt till oss här nu. Ja, jag sa, jag vet inte vad jag tar mig in på för jag är ju nollad själv. De går så bra. Men jag tyckte bara att det Vad var en bra kul. idé. Men du är så det är gulligt att du har förberett det här. Ja, Ja, det är, Kul. du levlar upp liksom. Nu ja ska men jag tänkte alla att se. komma till Göteborg finns det en anledning att komma tillbaka. Ja. Eller hur? Men gör du Ida botox och... Nej. Nej? Eller alltså jag har inget emot att göra det. Nej. Men jag har bara inte gjort Du det har inte än. be- du är så Men ung, jag du har inte kanske gör det i framtiden. Botox. Fillers kommer jag nog inte göra. Nej. Jag vågar inte. Nej. Du har också så fina drag. Alltså, du Ja behöver men verkligen- just framförallt för att jag har hört att det blir så här, tar åt sig fukt eller vad är Ja, det? och man kan ju svullna upp Ja. och sen att det vandrar runt lite ju. Har du gjort fillers? Jag testade fillers en gång för, alltså är det 10 år sedan nu, så la jag fillers under ögonen. Det var ju väldigt tear stort. through, typ. Ja, precis. Men sen så har ju de vandrat lite. För det är ju det som är det konstiga, att det inte bara förbränns bort, utan det kan ju liksom förflytta sig lite. Ja. Och sen var jag livrädd när hon som gör botox på mig, för jag gör ju botox i käkarna. Ja. När hon sa att hon bara, jag skulle aldrig göra det på någon för det kan ju, om du träffar lite fel kan du bli blind. Jag bara, vad kul att jag gjorde det. Gud, jag ska lyssnade aldrig verkligen på halva där. Ja, du håller på med det där. Ja men jag hade nog lite. Ja, Ja, nu är det bra. ja du har redan gjort det. Ja. Ja,
Men alltså, när du berättade det så hörde jag, Men du var lite så men jag var inne så här, i så här. nej. Yes, nu kommer ni få ett dropp här som heter Multiplus och det innehåller A-vitamin, mängder av olika B-vitaminer, C-vitamin, D-vitamin och vitamin PP. Det kommer stärka ert immunförsvar, det är bra för hud och hår, bra för matsmältning. Kognitivt, hjärnan blir också kvickare. B-vitamin har ju liksom mängder av funktioner i kroppen. Man blir piggare, sover bättre. Alltså, gott och blandat. Det är en fin vad kompott. trevligt. Och alltså immunförsvaret får sig verkligen en kick. Åh gud, det är på precis ett det jag sätt. behöver. Du är med som har varit sjuk så länge. Ja, gud, det är jättebra då om jag har varit lite småsjuk. Gud ja. Ja, men skål Men då, du, gumman. skål! Fy fan vad trevligt. Och så har du fixat den här härliga prinsessemlan. Den här gick ju viralt på TikTok. Vet du vad jag var så ledsen över? Nej. Varför var ingen snabb i Stockholm att göra en sån här? Jag vet, men vad heter hon? Camilla Mid gjorde ju i alla fall Princess hon Cookie. gör. Ja, precis. Men de borde. Hur har du nu tänkt att vi ska försöka äta den här? Jag har inte tänkt. Nej. Då ska vi se. Ska vi se hur det här ska gå. Så det var bara så här långt tänkte jag. Sen, skål! Skål! Vänta, min käke. Har du låsningar i käken eller? Jag med. Så jag fick lov att hacka till den så den kunde öppnas så mer. Man får typ ta av locket. Och de här är från brohjulen då. Alltså ska jag vet säga. du, jag är så ledsen att vi inte har brohjulen. Men också att inte det här är en stående grej. Ja. Jag älskar ju prinsesstårta. Jag med. Och det här var ju next level. Lite grädde så. Men den här var helt sinnessjuk. Jag vet. Den För är att så det är ju god. inte vaniljkräm. Nej, jag tänkte det var det, men det Ja, inte det. men det är typ som att mandelmassan blir en blandning, känner jag. Ja. Du, jag tänkte passa på att fråga dig några frågor när vi sitter här. Vart ser du dig själv om 5 år? Jag hoppas nog ändå att jag kanske har ett eget varumärke. Vad roligt. Vad vill du göra? Jag vill göra smink fast som är hudvård. Men det där kan också ändra sig. Det är inte alls säkert att det blir någonting i det överhuvudtaget. Nej. Men det är det som jag snöat in mig lite på nu. Jag har en sån här liten anteckningsbok liksom, där jag skrivit upp mycket tankar att jag vill liksom ha. Det ska vara hudvård men det ska fungera som smink. Men det är, liksom, det är ganska ny idé så att jag vet inte. Och vart ser du ditt privatliv om 5 år då? Men mitt privatliv då, alltså tänker du vad man har eller vart man befinner sig typ liksom? så. Ja men då har jag ju, om 5 år så är ju Todd är ju 6 och Viggo är ju 9. Ja, så då har man ändå ganska stora barn. Så då finns det egentligen plats för en själv liksom att, jag tror att jag reser mycket och liksom, det är mycket familjetid. Kommer ni ha någon mer ställen eller är det här ert hus liksom? Vi har huset. Men då är också hela utsidan och så klar liksom. Men sen så hoppas jag att vi ändå har ett ställe utomlands, gärna i Spanien. Men ni kommer stanna i Göteborg? Ja men vi har det så himla bra här. Alltså, Men det här som du sa innan om att du gärna hade velat ha en tjej. Har du liksom släppt den tanken? Alltså det blir inga fler barn? jag tror inte det. Nej. För att det var som jag skulle säga innan, vi avbröt ju, eller jag avbröt med det, men alltså, jag har ju ändå valt att skaffa barn tidigt. Alltså jag var ju 23 och 26. Och det är ju, finns ju så mycket liksom, som är härligt med att ha barn och det är ju framförallt liksom, att man får se dem växa upp och det är så många saker som känns så mycket när man har barn som är härligt och bra. Men jag kände ju också att jag vill ha tid för mig själv, för mig och min man. Alltså det finns så mycket andra parametrar i livet. Det är ju mer än bara barn. Barn är ju en del av livet och då känner jag, ska jag börja om? Då har jag ändå haft småbarn sedan jag var 18. På något sätt blir det ju. Eftersom att jag har varit involverad i Alfons liv sedan han var liten. Så det tror jag att jag är klar. Shit, du var ju typ mamma när du var 18 då. Det är helt sjukt. Hur hanterar du för att just TikTok där du håller på mest, det känns som att det är så mycket negativa kommentarer. Alltså surisar och bråkisar. Men man är ju så mycket mer anonym och då är det så att man kan säga så mycket mer saker. Och ofta så är det ju, ibland är det ju så här den fula sanningen. Alltså typ att jag har en skev tand kanske jag tänker på. Men då ibland kan det ju gå upp för en att någon annan också tänker på den. Fast det skulle inte någon annan säga på typ Instagram. Nej. Men på TikTok så kanske de Då säger gör folk det. det. Så man blir medveten om lite mer hur Men man ser vilket ut. inte är så bra. Nej. För då är en sån där liten tanke man kanske har haft i bakhuvudet bara. Då kanske den blir att så här, oj okej, men andra tycker det så jag måste göra något åt det här. Tycker du att att utseendefixeringen har ökat sedan du började? Ja, men det tror jag är så svårundvikligt på något sätt. Att man inte, för att dels så är ju det jag gör beauty och
då blir man ju så. Och sen så frågar ju folk både positivt och negativt, så frågar man ju väldigt mycket om sitt utseende. Så man blir väldigt medveten. Men just kropp och så, känner du att du har blivit mer, att du dras med liksom, i normer och så vidare? När jag var yngre, när jag gick i typ högstadiet, så hetsåt jag. Alltså jag ville ju egentligen inte äta. Nej. Men istället så åt jag som att det skulle vara min sista måltid. Så att jag liksom hetsåt och så blev jag övermätt och det var liksom så här en ganska negativ spiral av det. Och jag tror att har man haft den typen av tankar och en liksom skev syn på sig själv, alltså jag säger inte att jag hade ingen diagnos så, men ätstörningar liksom. Då tror jag att de tankarna alltid kommer komma. Men det som är skillnad nu är att det liksom inte är sant. Nej. Så att ja, det är klart att jag ibland kan tänka jag borde ha smalare midja eller längre ben eller kortare ben eller liksom sådär. Men det är inte någonting som jag mår dåligt över så. Nej. Utan jag accepterar att jag kommer tycka och tänka så. Det ligger liksom nära till hands att tänka negativt om mig själv liksom. Men du känns så trygg i dig själv. Jag har blivit det. Ja. Och, alltså, både ja och nej. Men det kan man ju tacka sociala medier för, kan jag känna. Att liksom snacka om att gå utanför sin comfort zone och bjuda på sig själv. Eller liksom, hur har du känt? Ja, men det kan ju också slå åt andra hållet, att man blir osäker. För att man är i en värld där det är så här, gud, är jag bra nog? Är det här bra? Man vet aldrig om det man gör är bra nog. Känner du aldrig en press att så här, jag måste ut med det här innehållet och är det här bra nu och andra är bättre? Och... Ja, alltså framförallt så är det ju liksom att man inte vill ha för mycket betalda samarbeten och att man känner en press över att kunna leverera när det kommer till visningar. Det kan jag tycka är jobbigt. Att på TikTok så är det liksom, det kan gå så himla upp och ner. Sen kan jag känna att jag har ett visst snitt. Men med det sagt så kan man ibland hamna i liksom perioder, ibland känns det som, när man inte har det. Det finns ju andra kreatörer, typ hon Isa Östling och Tilda Törnblad. De har ju alltid jättehöga visningar. Det känns som att den kanske inte oroar dem, men för oss andra vanliga, då är det ju så himla mycket upp och ner. Så den ångesten finns ju liksom ändå. Tjänar du mest pengar på sociala medier idag? Om du tänker versus ditt vanliga jobb? Ja, det är nog typ lika mycket. Bråkar ni mycket hemma? Ja, alltså det är ju mer jag som får utbrott. Ja, på senaste. Men jag tycker vi resonerar ju betydligt mer. Vi har ju gått i parterapi i många år. Spännande. Väldigt bra. Ja, det är det. Det kan jag tänka mig. Alla behöver. Ja, och då gick vi det liksom, dels att vi kände så här, nu har vi 2 barn här och liksom så väldigt mycket i förebyggande syfte. Men det är klart, vi bråkar. Men nu känner jag ju, vi bråkar framförallt mest på sms. Det är så vi når varandra bäst. Om man liksom hamnar där man inte liksom når varandra och blir arga på varandra, då går vi åt varsitt håll och så brukar vi oftast smsa och sen blir vi kompisar. Då sitter ni och bråkar så. Ja, och så jag är en sån här, jag skriver noveller liksom och så här. Och han är med så här 3 meningar. Ja, jag förstår. Men samtidigt kan jag tycka så här och så liksom håller på. Så att ja, men alltså vad skulle se. Här hemma bråkar ni mest om? Ja, men det är väl att det är så tydligen viktigt för mig att han förstår mig. Alltså om vi säger att jag tog illa upp av hur han sa en sak, så är det så jätteviktigt att han förstår just den grejen. Och då ger inte jag mig förrän han säger typ ordagrant så här, jag förstår att du tyckte så. Och det kan man undra lite varför det är så viktigt för mig. Liksom. Så det är väl mer sådana saker. Men jag skulle faktiskt säga att vi har inte storskaliga bråk, men vi har liksom sån här med mindre konflikter som rör vardagen, familjen AB liksom. Men att vi i dagsläget så är det ju så mycket mer harmoniskt. Det finns ju en helt annan förståelse mellan varandra. Vi liksom, jag känner att vi är ju en synergi ihop. Men sen är det klart att man är en människa också liksom. Ja, men du är klar. Ja, jag är klar. Känner du dig? Men jag känner mig lite pigg liksom. Men jag vet inte om man kan känna någonting ännu. Det kanske är plötsligt vara så semla. Alltså det kan ju vara semlan som gjorde att du blev lite extra pigg. Okej, men nu ska vi gå vidare till sminket. Kan du öppna din lilla beautybox här som du har? Det är ju som att jag har så otroligt mycket smink, så tänkte jag att så här, vad använder jag just nu? Det blir överväldigande. Ja, det blir det. Och jag blir ju det själv. Använder du primer? Ja, det gör jag inte. Har du använt den här någon gång? Den är go-to. Dior Forever Glow i färg 4. Jag skulle absolut bör egentligen ha en ljusare. Ja, för absolut. jag tror jag har nummer 3. Ja, jag ska ha nummer 3, tror jag. Så den tar jag först. Och sen så blandar jag nog lite granna mellan dem. Jag gillar att mixa med stick och det beror lite på vilken teckning jag vill ha. För det här tycker jag är spännande. För att det jag ser som ett gemensamhet mellan de här, det är att de är ganska täckande allihopa. Och lite åt det torrare hållet.
För jag gillar ju den här till exempel som heter Glow. Och den är ju lite tunnare och lite glowigare. Jag är ju besatt av det här sticket. Men ibland, typ nu när jag får tillbaka min perialdermatit, blir det lite för torr för min hud. Men jag kan tänka mig då, för du sa att du hade kombinerad hud. Ja, precis. Och jag har insett att glow i all ära. Ja. Men om jag har för glowig foundation så kan man liksom spegla sig i min panna typ. Så jag måste ha produkter som är liksom lite mattare. Men med det sagt så gillar jag den Nude Glow egentligen mest. Ja, det gör det. Men så att anledningen till att jag tog den här, det var mest bara för att det var den som var närmast. För jag gillar båda så att men så jag Alltså använt den här senaste. vintertid så gillar jag den där bra. Ja, den täcker så fint. Men med det sagt så använder jag väldigt lite av foundation. Jag använder det för att jämna ut hudtonen som jag tar en plupp liksom, och jobbar in i borsten. Så att jag använder inte foundation så som jag liksom drar inte på den eller pumpar ut 2 pump, utan jag har en pump i handen som jag arbetar in liksom i borsten. Är det där en ny borste? Ja, för det är ju den här klassiska. Ja, det är min favoritborste. Men den är vit här. Ja, Den men brukar det vara var, jag fick hem den med ett samarbete. Jag jobbar ju med dem, med It Cosmetics. Jag älskar det här är min bästa borste Eller någonsin. hur? Har du provat den? House Labs? Pyttelite, jag har ingen i min egen färg så jag har inte testat den i mitt ansikte. Bara testat lite på händerna och så. Ja, Många gillar den. Ja, den är väldigt bra. Så att det jag gör är att jag tar en dutt för att jämna ut hudtonen och då tar jag liksom inte ens alltid i pannan, så jag bara tar liksom, typ i det här området. Just det. Så. Och den här kan jag ta om typ här. Ja. Och möjligtvis där ibland. Lite beroende på hur mycket täckning jag vill ha. Och så växlar jag mellan de två. Ja. Så där var det så. Och sen när det kommer till bronzer så har jag lite olika. Har du provat den? Ja, älskar. Det är jättebra. Alltså, Fast det är ingen contour, det är ju en bronzer. ja, Ja. jag vet inte varför de heter contour. Jag tycker det är väldigt bra budgetalternativ. Ja, det är För att det. jag tycker att deras blushes också är väldigt fina. Och vet du vad jag såg? Idag? Att som du gjorde när du tog bort den här. Då kan du göra det på blushet också och sen kan du koppla ihop dem. Så du har bronzer på ena och blush på andra. Nej, vad smart. Så det blir liksom en multiprodukt. Det är bra med den. Och det såg jag idag. Men annars, alltså det är ett Project Pan. Vet du vad det är för någonting? Nej. Det är ju att man ska hitta pan. Och då hittar jag. Alltså, Jaha! jag är ju inte med i den svängen. Nej, inte jag heller. Eftersom att jag har så mycket produkter. Men Där är du med. här är ju i alla fall en bronzer som jag har använt så pass mycket att jag har slått i pannan. Ja. Även den. Jag älskar också de här. Den här är tycker lite jag för helt ljus för otrolig. mig. Jag får inte den effekten, men däremot så får jag liksom en väldigt härlig lyster när jag använder den. För jag tycker de är så härliga just båda de här för att de är så krämig och verkligen ja, man kan forma ansiktet lite. Alltså det är mer det man vill göra. Man vill ju få färg till ansiktet igen. För här går man in och bara gör det till en Precis. canvas typ. Så jag brukar oftast jämna ut med den och sen brukar jag ta de två. Och vill jag göra det får jag till lite mer effekt, för jag har ju jag tror i alla fall att jag har liksom en hög panna. Så att jag gillar att bronsa hela vägen där. Vissa brukar ju bara lägga på kanterna, men jag gillar att bronsa hela. Ja, för att liksom dämpa ner den lite. Och om jag är ute och reser så brukar jag oftast ha den här. Den där har du visat så mycket. Ja, den är så bra. Det var den jag skrev om jag ska vara med i Robinson. Man Ja, med så en hade du sak. tagit. Det hade du inte va? Nej, men det var en rolig hook. Hade du tagit Robinson? En pincett kanske. Tandborste typ. Eller något. Men den här, finns den i olika färger? Eller ja, det Det gör här det. är Harmony 2 tror jag. Men alla har blush och bruna så här. Precis. Och så, det här Det är väldigt nice att man kan bara blanda. Du behöver ju den här med dig typ bara. Ja, och den är faktiskt, alltså, krämerna är väldigt bra. Men det är också ganska mycket täckning i dem. Jag har börjat contoura näsan. Jaså. Fast bara här. För det här har jag klurat på. Och För det lite så. är typ precis där jag brukar känna att jag skulle behöva lite. Precis, jag med. Hur gör du det? Jag tar en snedställd borste, en ganska liten. Snedställ också. Inte, det här är ju verkligen inte den borsten, men Nej. ungefär den liksom, storleken på borsten. Okej. Och så plockar jag upp, Kaja har den väldigt bra. Och så liksom gör jag bara så, lite lätt. Och så går jag in i brynet så. Och det här är i Almond från Kaja. Men alltså deras contourstick har jag ju också använt jättemycket. Och den är inte med bara för att jag har insett att jag använt de här alltså, absolut mest. Och att den är ny då, att den är lite rolig att visa. Men då kör du alltid en contourfärg som är kallare om du ska göra något sånt? Ja. För när jag har lagt det så skulle jag säga att jag går in med blush. Har du provat den? Ja. Jag tycker de är jättefina men det är någonting som gör att jag tycker jag får för lite färg. Ja, okej. Har du provat just den då? Nej, jag tror inte det. Jag tror jag har testat den som... Nu tar jag lite här. Den som är lite ljusare. För att jag vill nästan ha något mer så här superkrämig. Men okej, den här var mycket färg. Den kommer nog vara en favorit på sommaren för mig. Ja. Tror jag. Annars är det den här som är min favorit. Rose. Ja, är det den som heter Freckle? Freckle. Väldigt Den fin. är lite... Är den varm?
Jo, men det är den va? Den är varm. Ja. bara Sen byta. sätter jag hela ansiktet med den. Och du verkligen sätter ansiktet. Nej, men jag tar en stor borste och jobbar liksom in, kontrollerar liksom här och där, så typ T-zonen mest. Men sen, och det som är över, bara liksom lite så. För den, man blir inte matt av den. Nej, utan den här är ju också lite Suddar ut linjerna lite grann skulle jag säga också. För när du lägger kontor här, även om du suddar ut det och så tycker jag att den dämpar lite så. Snygga Man vill ju inte se när bronsen börjar och slutar. Nej. Om man säger så. Concealer, det här är ju inte concealer, men den tar jag under ögonen först. Oftast, ibland. Och så då varvar jag mellan de här två. Den här är min favorit. Den där. Den är så jävla bra. Otrolig. Jag Den har är inte så använt bra. den på länge. Nej. Jag måste skrapa fram den. Vad är den andra? House Lab? House Labs. Båda jättebra. Den här är ju så dryg också. Ja. Så den här Nej, är men lite... alltså, förlåt, hur länge tror du man kan ha en sån där? Alltså, Nej, jag tar men en, alltså, det är 5 ju inte år en ärta, utan Nej. det är ju... Och grejen är att jag gjorde en video på TikTok om den här, där jag visade upp den och där det var en tjej som hade varit med i en bilolycka så hon hade fått en blåtira. För annars känns det ju lite dumt att marknadsföra en concealer som kan täcka blåtiror liksom. Men det var det, hon ville jättebra. undersöka vilken concealer som täckte bäst. Så det var syftet då. Och då vann den här. Den blir nästan som så här, teatersmink. Ja, alltså, du och vet att grejen du kan är så här, packa den så. Dels det, och sen så får man ju också, jag tycker att man får sån uppljusande effekt. Alltså det är någonting med, den har nog kanske inte ljusreflekterande i sig, men jag tycker Ja, att men den det är något som gör att det känns studsar så... ifrån ljuset piggt väldigt och fint. fint. Ja. Och jag brukar oftast lägga concealer sist. Så att jag har ju bronzer och rouge och allt det Du har där. satt sminket till och med. Nej, det kanske jag inte har. Nej. Det har jag nog inte gjort. Nej. Men alltså krämprodukter, då är det concealer som är Ja. sist. Ja, sen tar jag den här. Den här har du ju. Du Jag gillar älskar. Men jag har en nyans ljusare. den. Ja. Du har 4. Borde inte jag ha det också då? Jo, Kanske. kanske. Ja. Men du vill verkligen, Jag så vill gärna verkligen vara vara nummer brun. 4. Ja. Den har du. Ja. Den gillar du. Den gillar jag. Den där är så trevlig. Nu är inte den så fin. Kan man blanda alla och svepa Ja, in? hur brukar du göra det? Brukar du ta hela? Ja, men ibland. Men jag älskar den där rosa att använda som blush. Och sen gillar jag den där bruna och använda som ögonskugga. Och sen kan det där vara lite. Ja. Men sällan highlighter liksom. Ja, för jag har också den som ögonskugga, mycket de översta 2. Ja. Och när det kommer till ögonskugga då, så är det de här. Är det? Ja. Det är cashmere. Men gud, jag kan bara ta den här rakt av för det är mina favoritar. Så Och den där ja. Det här är liksom Jag en har en sån allround annan palett. från Mario. Ja. Så de gillar jag. Och då just nu, typ idag, så har jag bara den. Ja. Och, Du har något skimrigt fint. och den. Ja, det är den. Så de 2. Och den här är om jag ska liksom ut lite mer. Göra fest, stan liksom. och så. Men då ska vi se här. Ögonbryn. Har du provat den här? Ja, det är den som är supertunn. Supertunn. Oj, den är verkligen supertunn. Och sen den här. Jag har insett att när jag gillar smala bryn. Jag gillar inte så fluffiga på mig själv. För men du är har ju lite fluffigare, det är men väldigt du fint. Jo, men du är ju helt rätt i tiden. Ja. Nu ska man ha så smala. Ja, men jag vill inte heller följa trend bara för att. Men jag har insett att när jag har lite smala bryn på sidorna så känner jag mig finare i det. Sätta gör jag med ett setting. Det här är ju, jag vet egentligen inte om det är just ett liksom loose powder så, men det är ju för att matta ner det liksom så. Men att sätta sen, det gör jag ju med den här från NARS. Det vet du va? Nej. Att det är skillnad på setting och fixing. Puder. Ja. Vad menar du? Det borde du veta. Vadå fixing och Alltså setting? till exempel ett så här löspuder, det är ju liksom för att sätta produkterna. Men sen det här är ju fixing powder och det kan du ju inte använda som ersättande för ett... Men är det för att den är färgad då eller? Eller är det bara själva konsistensen? Det är nog själva konsistensen. Jag är lite osäker men jag vet i alla fall att det finns det som är loose och det finns ju fasta också som är liksom sättande. Sen finns det också fixing. Och de är mer då för att snygga till lite Ja, eller? precis. Blurra mer kan man säga. Och kanske ha med i väskan typ? Eller? Ja, exakt. Under dagen liksom matta ner och sådär. Så att om man vill att sminket ska sitta så bör man ju ha, om man upplever att det liksom lossnar lite under dagen och så. Perfecting powder. Perfecting powder. Gud, det är så mycket svårt. Sen är blush. Jag gillar Swede väldigt mycket. Men det är bara för att jag tror att jag dras till deras förpackning. Ja, för den är så fin. Den är jättefin. färgglad. Vad heter den där? Dollface. Mascara alltså. Den nya. Den gillar jag. Det är Flutter Extension från Lancome. Jag gillar också, den här är väldigt bra. Jag har väldigt korta fransar. Jag Vad är med. det för fransar? Jättekorta. Samma då. Raka också va? Ja, raka och korta. Vad är det här? Charlotte Tilbury? Ja, den är grym. Sen går vi till läppar då. Ja. Då gillar jag den här, Bryce från Kaja. Den har jag idag. Den har nog försvunnit lite nu, men den är så bra. Det är så, den är jättebra. den är perfekta färgen. Och den bara smoothar på så fint. Ja.
Och då gillar jag, för den är ju lite så här, så. Och då kan man vara lite oförsiktig så att man får lite blurrig läpp. Och sen kan man då fylla i, som jag gillar att göra, med någon av de här då. Och vad är det här? Det här är Make Up Forever Artist Color Pencil och då är den här min favorit, den här är Caffeine. Den här har Hailey Bieber och Bella Hadid då. Och sen har vi den här med Endless Cacao. Jag gillar ju Caffeine mest, den är lite varmare, den tycker jag är finare i det. Men den här kan du också använda om du vill, just den här Endless Cacao. Den kan du ha om du vill kontura läppen lite. Just det. Om du vill ha lite mer plut eller så, då kan du ta där och där. Bara lite grann med den. Fint. Så den. Är du en läppperson? Tror det. Du gillar att hålla på med? Har du testat Refy? Ja. Gillar du det? Helt okej. Inte superfest i det. Nej. Jag gillar läppglansen i alla fall. Det här var fel färg, men jag har den här i röd. Men jag hade också den i genomskinlig. Ja, och den gillar jag gillar det glosset. Och sen den här är typ Everyday ljus från Apoliva. Den röda. Den är trevlig. Ja, men den är nice. Jag tycker att det är kul med lite färg också, fast den är vårdande. Och sist men inte minst den här, Proten från MAC. Det här är ingen läpppenna, det här är en sån här eyeliner. I vinrött. Oj, vad fint. Jättefint. Det där hade jag gillat. Jag gillar sånt. Ja, för har du gröna ögon? Det har jag. Har jag det? Ja, blågröna. Ja, för att det är ju väldigt fint att ha lite gröna nyanser, att ta upp det med en sån här färg. Och den här är då Nudge Nudge Ink Gel Pencil Eyeliner. Den där måste jag införskaffa. Det tycker jag. Den kändes jättefin. Men du har också setting spray. Ja, och då har jag precis uppfunnit, eller det är inte jag som har uppfunnit. Nej, men där jag. Jag har uppfunnit hjulet. Jag hade önskat att jag hade uppfunnit det, men det du ska tänka på när du har setting sprays då. Ja, skola. Först tar du en dewy setting spray när du är färdig. För det första du ska tänka på är att du ska sätta genom fler steg, men det vet vi ju. Dewy setting spray först, jättefixerande setting spray sen. Jaha. Då får du det bästa. Gillar du den där? Det är en vattendelare. Nej, alltså den är ju lite... alltså det är ingen favorit så, men den sätter ju facet liksom. Ja. Men till vardags är den lite jobbig tycker jag. Ja, precis. Men annars så Idun är ju den är jättebra. Men det är mest bara för att den här är lite torrare, så då gillar jag den. Ja, jag fattar. Så man kan typ ta Urban Decay den all nighter också. Det skulle du absolut kunna göra. För den är ju ännu mer sättande. Precis. Så dewy först och setting sen. Lite som puder. Det är inte dum. Så, och avslutningsvis då, och den här är ju favorit också. Älskar jag har den. Alltså den är så jävla bra. Jag älskar den masken till också. Ja, så god. Smakar så gott. Eller liksom... Du äter verkligen dina läppgrejer. Nej, jag inte. Har du smakat på den här? Nej, men alltså man vill ju inte ska liksom ha en viss doft. Ja, jag fattar. Och att det ska inte bli äckligt. Som vissa SPF-produkter när man får in dem och bara... Ja, sen är då borstar då. Så är det ju... Alltså jag tycker så här, du kan komma jättelångt på dem. Ja, 100%. Idag har jag gjort hela mitt ansikte med den. Ja, jag gör typ alltid med den. Bara. Men den här är också de två. Om man, så här, för jag tycker ofta man kan bli så här rätt överväldigad i, alltså när man tittar på sociala medier vad man behöver. Och alla man behöver också liksom landa i att så här, man behöver inte allt. Nej. Men det här är F4 från Makeup by Mario och det här tror jag är nummer 7 va? Nummer 07. Ja. Så de två. Och sen alltså, märken på borstar jag gillar är ju typ Morphe, Kaja, Hiccup. Ja, samma. Och där får man nog liksom testa sig fram. Ja, exakt. Nej men alltså verkligen, jag kommer så långt för att här då så tar jag först tar jag foundation, sen tar jag lite bronzer, sen tar jag rouge, sen vänder jag på den och då tar jag min bronzer lite på ögonen med den där. Så har jag gjort allting. Ja, och det som jag gillar är att när du har samma borste så blir det också mycket mer naturligt för du har ju alltid lite produkt. Det smälter in lite. Ja, så att om jag använder så här, om jag har bronzer på den och sen så går jag in med lite rouge, då har jag ju lite bronzer kvar så då blir det liksom, man vill ju det ha jobbiga är nästa gång om jag tar fram den och så är det massa blush här i när jag ska börja med min foundation. För då kommer vi till frågan, hur ofta tvättar du dina borstar? Alltså typ lite för sällan. Jag tvättar ju aldrig dem. Eller alltså jag borde göra det oftare. De ser ju ganska fräscha. Ja, men det är för att jag kanske tvättar mina hög omsättning på borstar. en gång i månaden. Men jag har ju också väldigt mycket borstar. Sen har jag mina favoriter, det är typ 5 stycken. De måste jag ändå tvätta. För att till slut är det ju så. Då är det fullt av blush i den där. Ja, jag tvättar kanske inte en gång i månaden. Nej. Men byter du ut dem då? Ja, eller liksom just typ den här hittills har jag fått en ny vid typ varje nedslag. Så nu så de bytt ut. Då har jag liksom inte men jag borde tvätta dem oftare för det jag skulle säga. Ja. Kul. Okej, sista segmentet. Du väljer 3 favoriter. Du fick lite dispens. Och jag sa att vi skulle välja en extra. Så jag har också valt favoriter. Och vi skulle ju välja då från smink, hudvård och
look, kropp och hår. Och det har du gjort också. Det har jag gjort. Ja, kan du berätta dina? Ja, men då skulle jag säga just Dioren för att alltså jag har fått så mycket komplimanger bara när jag har haft burit den under sminket. Och jag tycker att man får så fint glow och sådär. Sen absolut kanske en nyans ljusare men den är nog sådär, den älskar jag. Den här pennan, jag tog på den nu. Jag tycker bara att den blir så fin. Det är så fint. Ja. Det ger något extra. Ja, jag gillar liksom den tonen och nyansen. Sen den här, Kajas... Du gillar den så mycket? Ja. Ja. Kul. Men det är för att den luktar så gott. Ja. Och för att alltså det är en produkt som luktar i håret och så jag känner mig, ja jag älskar den. Ja. Och till ansiktet den här Medicube Collagen Wrapping Mask. Och det är ju också för att så här, du får mycket mer mask för pengarna och jag hade den i morse när jag vaknade och kände bara wow! Ja, när jag tar jag bort liksom den. vaknade på morgonen så bra är den. Och sen den här då, från Lush. Alltså Som jag ska prova, köpa. du måste prova den. Jag måste köpa den Och direkt. lägga den på kroppen och framförallt på dekolletaget och sen så går du ut i duschen och speglar dig i solljuset så kommer det liksom... Ja, för det är det du känner. Men Blänka. också att peelingen kändes nice liksom. Det är lite riv i den. Okej, ja. då har jag tagit från smink så har jag tagit Bye Bye Under Eye. För att jag älskar den så jävla mycket. Alltså otrolig concealer. Man behöver så lite. Jag tycker även att det blir bra på... För många tycker ju så här, om man har fina linjer att det lägger sig. Men jag tycker det här funkar på det också. Bara de värmer upp den så tycker jag ändå att den är ganska så här lätt och mjuk. Ja, och Den är jag inte tänker, kakig. nej, jag tänker också många är väldigt rädda för fulltäckande produkter men jag har hellre fulltäckande produkter och väldigt lite mängd. Exakt. Hellre. Ja, och dutta in liksom. Och sen för hudvård så tog jag den här Clinicut, säger man så? Skin Purifier. Just för att den är så bra om man har periodal dermatit som jag har. Om man har eksem, aknebenägen hy. Den är så antibakteriell och liksom lugnar. För mig har den hjälpt jättemycket. Jag liksom mistar den varje dag. Jag känner att det hjälper jättemånga. Ja, Med alla möjliga besvär. Ja, jag vet. Ja. Nej, och det verkar funka liksom under armarna och på rakfinnar och olika grejer. Det är ju så jag använder den primärt. Liksom. Men jag använder den också i ansiktet. Så, men jag fick nys om den på grund av det. Och man vill ju alltid ha den på ett flyg nu för att kunna så mista sig. Sen skulle jag ha tagit den för kroppen men jag såg de här Skin Rise Morning Glow och då kände jag nej, jag måste få ta den. För den här har jag använt alltså, sen Exuviance kom ut med dem, alltså det är ju 100 år sedan. För alltså de bara glowar upp, stramar upp. Det är någonting så här den här gurka, alltså de känns kall och typ uppstramande. Men tror du man kan lägga den i kylen? Du, då tror jag ännu skönare. Tänk dig, Ska en jag kall göra? sån. Ja, fan vad nice. Och det här är en av mina favorithårprodukter som ger massa volym. Så antingen så tar jag i den när håret är ganska blött, fönar in det, blir luftigt. Eller så tar jag den när håret nästan är torrt. Gå in med det och så om du tar typ en varmluftsborste eller någonting. Alltså då kan du få att håret står upp. Alltså då kan det bli så här mycket volym. Men kan man ta den i torrt hår? Ja. Och du kan även ta den typ innan en Dyson eller någonting för att få bättre stadga. Det var våra favoriter. Ja. Du, tack snälla att vi fick komma hit och att vi fick semla och dropp. Och, alltså nu är jag så pigg! Nu kommer jag vara så pigg hela helgen. Du kommer vara så frisk. Ja, frisk och pigg. Ja. Jesus, så trevligt. Men så trevligt att ha er här. Ja, Får komma tillbaka. vi kommer gärna tillbaka snart. Och tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hej då! Hej då.